48 här, det var ju roligt. Välkommen. Det är Caroline Ståhl från Göteborg med den långhåriga Colin Trace. Ja, kom igen. Fan, jag får andan nästan. Bra, kom igen. Så ja, bra. Slå lite också. Nej. Tyvärr fel väg på slutet här. Det var tråkigt. Startnummer 22 inte här, utan på startnummer 23 som är Caroline Ståhl från Göteborgs Handelsgård. Men nu är Colin Trace. Kom igen Karo. Kom igen Tracy. Kom igen Tracy. Kom igen Tracy. Kom igen. Yes. Kom igen. Yes. Ja!